Då har vi deriverat en hel del och det vi har gjort då det är första derivatan. Och det är så att man kan faktiskt derivera en gång till och få fram en andra derivata. Första derivatan det beskrev ju hur någonting förändrades. Lutning till exempel. Hur förändras y? Ja, det är ju lutning. Andra derivatan den beskriver hur derivatan förändras eller hur lutningen förändras. Kommer det att luta mer eller kommer det att luta mindre? Det vill säga, kommer lutningen att bli brantare eller kommer den bli flackare? Så andra derivatan kan man skriva säga att det är derivatan av derivatans funktion. Så det man gör, om vi tar ett exempel, att man ska bestämma f, bis kallas det där, prim kallas det när det var en snuff. Så om vi ska bestämma andra derivatan, om funktionen ser ut så där. Det man gör då det är att man börjar med att derivera vanliga reglerna. X3 blir 3x2 plus 6x. Nu har vi fått en funktion för derivatan. Andra derivatan får vi genom att vi deriverar en gång till. 3x2, det blir 6x plus 6x deriverat, det blir 6. Så då har vi deriverat och fått två gånger och fått andra derivatan. Och vad säger andra derivatan då? Jo, andra derivatan säger att om f bis eller andra derivatan är större än 0 så är funktionen konvex vid punkten A. För vi hade en speciell punkt A som vi kollar på. Om andra derivatan vid en punkt A är mindre än 0 så är funktionen konkav kring. Och då är det så att är den konvex, det betyder att den ser ut så. Är den konkav, så ser den ut så. Så. Och så har vi en tredje, att om andra derivatan är lika med 0 vid en viss punkt A, så är den punkten en inflektionspunkt. Det vill säga då ändrar den här karaktär från att vara konvex till konkav eller från att vara konkav till konvex. Och det är till exempel här. Här från början är funktionen en kurle. Det vill säga en sån, alltså konkav. Den är konkav från början. Men sen ändrar den och så går den åt andra hållet. Då blir den grop helt plötsligt. Och just i den punkten A, då ändrar den från att vara konkav till konvex. Och då kallas det för en inflektionspunkt. Vi kollar vidare. Exemplet är att vi har en funktion, x upphöjt till 3 minus 9x plus 2. Vi ska bestämma andra derivatan och vi ska bestämma inflektionspunkten. Andra derivatan, ja, vi deriverar först. 3x2 minus 9 och tvåan försvinner. Andra derivatan. Kluddrigt. Sex, sex. Och nian försvinner. Ja, vi har fått fram andra derivatan. Svaret på A. B. Bestäm inflektionspunkten. Och vad är nu inflektionspunkten? Hur var det med det? Inflektionspunkten finns där andra derivatan är noll. Så då kollar vi det. När är andra derivatan noll? Ja, vi sätter noll är lika med 6x. Och där kan vi se direkt att det blir noll. Men vi ska dela med 6, dela med 6. Noll är lika med x. Så när x är 0, då har vi en inflektionspunkt. Det vill säga, då ändrar den karaktär från konkav till konvex eller från konvex till konkav. Och i det här fallet, en x3-kurva ser ju ut så här. Eller tvärtom, men då måste det vara minus framför. Så då vet vi att här finns inflektionspunkten. Och den ligger vid x är lika med 0.